Här ska vi se. I klasserna 1A och 1B går det sammanlagt 51 barn. Men det säger ju inte hur många som går i 1A och hur många som går i 1B. Så den här informationen räcker inte. Sen ser vi då i klasserna 1A och 2A går det sammanlagt 53 barn. Men det finns ju ingenting i det första här som avgör hur många barn det kan gå i den andra kombinationen i klassen 1A. Så här så kan vi inte göra någonting mer. Utan vi kan bara konstatera att informationen räcker inte. Även om vi får mycket information så räcker inte informationen i bara ett. I klassen 2B går det 24 barn och det går 103 barn i de fyra klasserna tillsammans. Men nej, här så räcker inte informationen i två heller. För om jag vet att det går 103 barn i de fyra klasserna tillsammans och det går 24 barn i 2 B. Då kan jag ju räkna bort antalet elever som går då i 2B Men om man ska hårdra det så skulle ju alla kunna gå i 1A eller tre barn i 1A eller sju barn i 1A Det sätter inga begränsningar Men ska vi se vad som händer här om vi använder oss av 1 och 2 tillsammans Så vi skulle kunna kalla 1A Det skulle vi kunna kalla för X 1b skulle vi kunna kalla för y och så sen 2a skulle vi kunna kalla för z och 2b skulle vi kunna kalla för w. Och så sen ser vi 1a och 1b så går det 51 barn så x plus y är lika med 51. Ett A och 2A Så X plus 2A det är Z Där går det 53 barn Och i 2B, alltså W Där går det... Eh, hur många gick det där? Där går det 24 barn Och i de fyra klasserna tillsammans Där går det 103 barn Så X plus y plus z plus w. Där går det alltså 103 barn. Och här då så har jag ju fyra stycken ekvationer. Jag har fyra okända. Så här är det inte omöjligt att kunna lösa det här. Och vi skulle kunna se om vi kan lösa det här. Vi tar och byter ut W här mot 24 och så sen så drar vi bort 24 på båda sidor. Och då får jag 79. Så jag får här då X plus Y är lika med 51. X plus Z är lika med 53. Och så sen får jag X plus Y plus Z är lika med vad sa jag, 79. Sådär. Och nu kan jag göra på följande sätt. Att Du ser här X plus Y är 51. Och här har jag X plus Y då. Så kan jag byta ut det här mot 51. Då kan jag räkna ut vad Z är. Så Det där då. Då får jag 51 plus Z är lika med 79. 79 minus 51 det blir 28 så Z är lika med 28 och då vet jag vad Z är. Och vet jag vad Z är här då kan jag räkna ut vad X är. Så vi har då X plus 28 är lika med 53 och så sen har jag då 53 och drar bort 28 från båda sidorna. Så får jag att x är lika med 25. Så då vet jag vad x är. Så jag vet här nu hur många som går i 2B, i 2A och i 1A. Så då använder jag mig att x är lika med 25 för att stoppa in här då. Så får jag 25 plus y en lika med 53. Och så tar jag 53 och så drar jag bort 25 här. Och det blir 28 här då. 28. Så svar. 1 A. Det var ju då xet. Där går det 25 elever. I ett B. Som är Y. Där går det 28 elever. I 2A som är Z. Där går det skrivet 2a, där går det 28 elever. I 2B som är W. Så W det var ju 24. Sådär. Så där många elever går det i de olika klasserna då. Så om jag använder mig av ett tillsammans med 2 då kommer jag att få ut lösningen.